Jag tror på oss. Hashtag tror på oss. Nu går vi in här. Mario, ingen liv alltså. Jesus. What? Mario och Luigi. Mario och Luigi. Oh my god. Jesus, vad roligt. Hej allihopa och välkommen tillbaka till Mustastic spelar... Jag är lite nervös. spelar Mario Rabbids. Och är på samma bana som jag var förra gången. Men den här gången så är jag lite rädd. För jag är typ så att jag klarar av det här nu. För jag är just den här. Förhoppningsvis kommer det bli dubbelt. Kolla, dubbelt skott. Perfekt. Bra. Då är det alltså en gubbe kvar nu. Och Mario får fortfarande ett till skott. Och han är bra. Bra. För då kommer den här killen springa upp här. Han kan få en handgrav på sig. Han har inte så mycket kvar då, för då måste han springa upp där i röret och Mario kommer skjuta honom och han kommer inte ha så mycket att göra med det. Och så kommer jag ha en runda till och så kommer jag klara det här. Yay! Han sprang inte upp! Han var smart. Åh nej. Alright. Okej, men det är lugnt. Jag har fortfarande det där. Okej, så om jag ställer mig här nu, då borde jag kunna skjuta på honom. Kan jag skjuta på honom här? Det kan jag göra. Ja, men då skjuter jag honom först. Skjut först och ställ frågor sen! Mario har inte mycket liv kvar nu kan jag säga däremot. Så det här känns så där till nästa bana, men... men vi tog det! Yay! Vad bra! 8-5! Jag var så himla feg, men jag hade med Peach och hon dog i början. Så jag bara, men då fegar jag går runt lite igen. feglir. Men så kan det gå, jag klarar av det i alla fall. Direkt in i nästa. Oh my god, det här går halvdant. Okej, det måste jag byta gubbe, för Peach har ingen liv. Då blir det... De här... Nej... Jesus, jag vill gärna ha Peach. Men då blir det... De två blir det. Yes. Dream Team tillbaka igen. Då ska vi se, vad har de att köpa en ny ability? Vad är det för någonting? Den tar vi, varför inte? Och du, min vän, du, vad har du som är spännande? Den där Weapon Parry, varför inte? Så, då kör vi på det. Jag är lite nervös. Det känns som att... Har jag några pengar? Det har jag inte. Okej. Okay. Men det blir bra. Det blir bra. Jag tror på oss. Hashtag tror på oss. Nu går vi in här. Mario, ingen liv alltså. Jesus. What? Mario och Luigi! Mario och Luigi! Oh my god, Jesus vad roligt. Alright. Defeat all, okej, Jesus. Nu måste jag vara försiktig, för Mario har ju ingen liv. Jag kan anta att Luigi har en... Han är en stor smasher. Och så hade han en liten Uzi, det förstår jag. Okej, så det första jag vill börja med en heal. För Mario behöver healen, annars kan han tvärdö, alltså. Alright, så vad har vi som... Vi kan skjuta på dem. Vi kan gå och gömma oss till att börja med. Det kan vi göra. All right. Du kan skicka upp en sån. Kan jag? Det får de gå efter. Varsågod. Kom från mig. Kom från hjärtat. Det här blir spännande. Det här blir jättespännande kan jag säga direkt. Jag är väldigt nervös. Den där behöver jag inte använda, tror jag. Jag tror det är bättre om man bara springer fram. Hur långt hoppar han? Hoppa dit fram. All right. För då kan han hoppa fram och så kan han göra den här weekend på dem, tänker jag. Weekend med Danne. Lala. 50%. Alright. Det är inga höga damage. Men han har ju vampirism. Men han har liksom inga bra vapen. För jag tror inte de här är så uppgraderade. Men... mitt target försvann. Whoops. Så kan det gå. Det är bra. Alright, så. Du kan först och främst ta på den där. Jag tror vi behöver det. Vi behöver den där rörelsen, för ifall de där gubbarna hoppar ner på oss, då är det inget bra. Vi måste bli av med alla småttningar, så det jag ser just nu är Smasher, den såg jag först inte. Det är två Smashers, två Valkyries och sen är det Luigi och Wario. Oh my god, Jesus. Han kommer jag skjuta direkt. Hello. Crit! Och så gör vi igen. Crit, kom igen, crit. Dog han dog va? Kom igen. Doda. Yes! Bra start. Framförallt med i tanke på att Mario inte har... Det var jag nervös över. Bara inte... inte burn! Han ska ju bara springa in den där talet vampirism sen, så det är lugnt. Det var en till smasher direkt alltså. Bam! Vem springer du efter då? För jag tror att... Vi kan springa in efter väldigt många gubbar kan vi göra illa. Så det är frågan, hur många kan han springa in igenom? Jag kommer inte ihåg. Hör du? Au. Visst var det där nu samma, visst är det där React som den har nu aktiverat nu? Jag
tro att den har, att det är det den har. Kan du, okej. Då gör vi så, Peach, du kan ta gången där först. Och sen får du springa. Springis och springis. Och så kan du hoppa, så får vi aktiverande grejen kanske. Bara för att vi vill ha bort Varius aktiveringsgrej, så. Ja, ah, nu kommer han åt den. Jag visste det. Ja, ah, men det är bra vi hade den där. Freeze! Ah! Okej, men då, det är hennes abilities. Nej, de ska vi inte ta, de ska vi ta bort. Då gör vi så här. All right, jag ska vara lite galen. Du springer in där. Nej, det sista man ska göra är att hoppa. Tusan! All right, du springer in honom. Nej, vi tar den där först. Ja, ah, nu blir det planering. Nu ska vi se, Clara klarar av det här. Det här blir spännande. Spring in i honom. Spring in i honom. Och sen springer vi upp. Spring in i honom. Nej, det kan inte göra. Va? Ja, det kanske bara är två. All right. Ja, men då springer vi in i honom. Och sen springer vi in i varje där uppe. Haha! Och springer vi ner. Ah, det räckte inte hela vägen. Jag vill hoppa där också på henne. Jaja. Ja, men vi vill inte vara bakom det där skyddet. Det kommer vi börja brinna av. Så vi... Ah, jag vet inte vad jag... Okej, ja, men jag vågar stå kvar där uppe. Så vi går och gömmer oss bakom den där pelaren. Boink! Vampirism! 100, alltså, 110, det är där hans damage är. Så, okej. Nu är den där jättearg på oss. Vilket jag förstår. Men, vi ska först göra så här. Ta bort den. Clear. Ja, vi nådde den inte! Ah, tusan. Okej, vi hoppar på honom. Och sen så går vi och gömmer oss. Jag vill gömma på samma ställe. Vi gömmer oss där bakom. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Så här. Clear! Bam! Bam! Nu tar vi bort den här gubben, tänkte jag. Vi måste ta bort smashen. Smashen där. Vad är det för att... Åh, det går inte att göra det för att den andra tar bort alls damage. Jag vet inte hur mycket damage den tar bort. Det är helt galet egentligen. Men vi får... Vi måste nog... Vad har Peach? Har jag springit med henne? Det gjorde jag. Åh. Oh. Åh. Vi måste chansa. Push. Ah. För den har en vampirism på oss också. Och nu skjuter du på samma kille, tack. På honom. Yes. Kan heala nämligen också för att det är vampire på honom. Det är det som jag ville ha. Yes, vad bra. Okej, det var bra. Det var en bra runda. Lite nervös, men det var en bra runda. Kan du skjuta på honom? Går det? En konstig vinkel, men all right. Oh, han kommer inte ner för att slå honom. Däremot... Call, okej. Okay. Oh, han kommer ner nu. Ah, det var du. Var är Luigi? För var ju ska bort. Den bit... Oh, okej. Okay. Okej. Okay. Han ska jag ta bort direkt. För han har mindre liv, tror jag. Men den där, han har bara 29 kvar. Han ska bort, kan jag säga direkt. Och du där, du vägrar jag. Så ja, okej. Och sen den där ja. Mm. Jag tror det är bra att ta bort de här minsta först. Det är liksom A O I. Ja, du, hoppa inte ner på oss nu. Ja, ah, han gör det. Gör han burn på sig själv? Han gjorde burn på sig själv. All right, så nu måste Rabbit Peach måste vara väldigt försiktig. Den... Hörru du? Du där. Okej, okay, vi springer in. Han ska springa in i. Och... Var det inte någon som hade... Den där här, bort i hörnet. Yes! Ta bort honom. Och sen springer vi... Och... Gömmer oss där. Vampire! Och sen tar vi bort Vampire. Yeah! För då är vi bort den här killen nu så kan jag inte skydda Vario lika mycket. inte den där kanske. Eller? Nej, ta den där. Den är bättre. Den är inte bättre, men den tar. Critical Stone. Snyggt. Försvann effekten då. Nice. Det visste jag inte om. All right, så då ska jag göra så här. Mario. Åh, hon nådde inte. Okej, okay, så du kan ställa dig där, tror jag. Nej, nej, men vi ska göra så här. Mario ska springa till henne och hoppa på den där. Och sen kan du hoppa hit upp och köra slagpåsen på honom, det tror jag. Det blir bra. Boink! Så ja. Hallå där! Och så ska vi göra ett slag på honom, för det var snett och vi gick det bra. Kom igen. Det gick bra. Ja. Nästan 300 damage. Snyggt. All right.
Oh, det var lite dangerous faktiskt. Kan du nå? Ja, du når, så kommer han springa fram. Det vill du inte göra. Det, åh nej, då kommer Mario illa sig. Mycket gör Mario illa sig, jag vill veta. Och han kan inte skjuta med den där, det går inte. Vi prövar ändå. Boink. Åh, han når inte fram va, vi kör inte det, jag räknar rätt. Yes, jag räknar rätt. För då kan vi vara jätteförsiktig med den där. Wow. Åh nej. Hon klarar sig. Ja, vad så kommer var det kommer ta ner honom. Ja, precis. Ja, men det är lugnt. Vi har två kvar i alla fall. Två mot två, det kan jag ta. För tar jag bort Vario nu så borde vi klara oss. Jesus, vi har inte tänkt på det där. Yeah. All right. Kan vi göra stone på han först? Okej. Vi gör så här. Han har hero sight från andra, det tycker jag inte om. Snälla, bounce, bounce, bounce. Ingen bounce, tusan. Okej, för då måste han stå där. Och du kan göra den i och för sig. Så, och så måste du bara stå där. För jag vågar inte röra på honom. Den där träffar inte, men den där kan träffa. Han kan bli burn, så det gör vi på. För då kan han springa, det blir jättebra. Kom igen, burn. Nej. Right, då gör vi ingenting. För jag vill inte, för då kommer han, för då kan vi springa in i honom. Och det vill vi inte. Åh, Jesus. Åh, yes, critical. Dubbel. All right. Double critical. Nice. All right. Nice. Okej, för nu kommer han kunna göra attract nästa gång. Han åker inte ner för det däremot. Så det är lugnt, det är lugnt. Au. För han gjorde sin grej nyss. Det är lugnt. Okej, så vi måste bara ta oss upp. Jag är lite... Du ser vilket taktiksnack jag har nu. För det här kan gå. Allt kan gå, mina vänner. Okej, okay. För han kan ställa så här, så kan Mario hoppa på varandra. Ahaha. Ja, kolla nu. Och så gör jag bara, nej men du vet det vad. Bonk och bonk. Så hoppar vi dit. Och ska vi skjuta på Valvigi där nerifrån. Bonk, och så tar jag bort honom med honom. Yes, då kan vi kan klara det här. Vi kan fortfarande klara det här. Boff, yeah. Haha. Bröderna Vario. Då ska jag bort. Du där, och nej, då kan han komma fram. Så jag vet inte om jag vågar. Ah, jag fegar ur, det är lugnt. Bättre att fega ur den här, för då kan vi nämligen attract. Lägg av med det där. Inget sånt tjafs. För nu vill vi ju faktiskt göra en träff på honom. Så han kan komma upp, tänker jag. Först har vi Okej, Mario. Du ska hoppa här och hoppa på honom. Sen ska du hoppa dit bort. Hoppa så långt bort som möjligt. Jag är lite rädd. Yay, och sen ska Rabbid. Och den här ska vi ta först. Tusan. All right, ingenting är omöjligt. Det här kan faktiskt gå, för nu skjuter vi honom först. Vi tar först den här, super effects. Ingen sån där elände, säger jag bara. Och sen tar vi bort sådär. Nej, inte mig själv också, så. För då kommer han springa upp och ska Mario skjuta honom där nerifrån. Critical stone. Oh my lord. Hello. Ah, snyggt. Som en chef. Så där vill vi ha det. Yeah. Haha. Nej, men hörni. Yay, battle cleared. Ah, fair. Jag tyckte jag gjorde det bra. Det var strategi rakt igenom. Jag verkar så här 100% fokuserad. Det gick bra tyckte jag. Det var synd att Rabbid Peach åkte ner så tidigt, men kommer jag få någon på? Jag får inte någon poäng. En åkte i på varje runda. Ah, Jesus. Ah, ja. Så kan det gå. Det här mot slutet. Eller mot slutet. Jag antar att det är mot slutet. Jag har faktiskt ingen aning. Men det blir svårt. Allting är så svårt nu. Och så går man direkt in i battle. Och så får man aldrig nya... Nu kan jag få nya vapen på tal om det. Vart är alla? Där nere vridde mynten mot andra hållet. De lurade mig. Ska de alltid lura mig för? Ah, kom igen. What? Hur långt ska jag springa på de röda mynten? Ah, kom igen. Okej. Okay. What? No way. Oh, nej! Nej! Nej, det var verkligen sista sekunden. Skämtar du med mig? Alltså, vilken luring. De bara lurar mig hela. Jag var verkligen så här, för jag inte var beredd på starten. Ah, vad irriterande.
Men gud, och så måste man springa hela vägen tillbaka. Åh, det där måste vara, det måste vara bra vapen, för det är någon som kommer få en uppgradering till vapen. Den biten är vi, det är ändå så jag, det är det man vet med här red coins, det är det vi alltid får. Så det känns som att det liksom blir värt att få en sån. Okej, okay. Okay, jag är redo. Vänd på den här och sen så, höp. Nu du. För det där var precis, alltså det var på sekunden ifrån. Du ska inte, nu ska jag. Jag ska ha dem där, om det är så det sista jag gör. Bam, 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 bam. För det var så tight, jag har typ aldrig varit så tight på de här förut. Men den här var verkligen bara exakt timad. Så jag inte ska kunna göra någonting fel. Och nu börjar jag blinka förra gången. Haha! Sjukt värt! Nu lär det vara typ, det ska vara bra om det var till Mario faktiskt. För Mario är en som jag alltid måste ha, men det ska vara coolt med någon annan faktiskt, vi ska se. Vem var det till? Ska vi se. Det var till... Yoshi! Ooh, det var uppdaterad bazooka. All right. Jag tror att hans bazooka inte är så himla. Vi ska kolla hur mycket bättre den är. Inte jag tror att jag köper den direkt, men Yoshi. Och så tar vi secondary, så det var den där. 10. Mäh. Så mycket bättre var den inte, men den gav ju det här med mot andra gubbar också, effekter och en större träffyta. Men han har ju det här AOE, alltså så här och area damage. Area over time är det, ja, area. Area damage, det är det han har. Han gör det illa flera stycken. Det är det som är liksom hans grej. Eller Yoshis grej överhuvudtaget. Att det är verkligen så här, bara, nej men jag tar det här och så hoppar jag in i smeten. Vad jag gjorde med missen med förra battlet egentligen, att jag slängde in han rakt i smeten. Bara, du tar det här va? Han bara, ja, jag tar det. Tyvärr så kunde jag inte hålla det han lovade. Hej! Ja, theme with no name. Ett, okej, okay, tack. Putta ner. Okej. Okay. All right. Wow. Hej! Tog vi en grej till. Upp. Ja, kolla. Haha. Ba-da-ba-ba. Boario, 3D-modell. Nice. Måste kolla in den 3D-modellen någon gång faktiskt. Jag kanske gör det på den här streamen jag snackar om. Eller det är bara flera streams som jag ska göra i det här. I och med att det är så svårt. Bam, bam, bam. Åh, oh, yeah. Sådär någonting. Boar-Luigi. Snyggt. Är det en hemlig väg ner här? Nej, det var det inte. All right, hörni, vi gör så här. Det här får bli en lite kortare episod, för förra blev så himla lång. För jag tror att det här kommer gå in direkt i... För jag har hört någonting att 4-8 ska vara mot någon boss. Och vi var just på en boss, men jag tänker mig att det kan bli ännu mer spännande att se om det här blir någon sorts sista boss i världen, eller liksom om det... För det var Luigi och Wario sprang ju bara iväg. Det kan vara att vi möter dem igen med typ Baby Bowser. Eller den där stora draken som vi ska möta också. Jag har ingen aning, men det blir spännande. Och vi möter dem i nästa avsnitt. Och det blir sjukt kul. Vi har råd med ett vapen också så här. Så det blir kul att köpa det till någon. Eller köpa det till Yoshi i sådana fall. Jag har ingen aning. Men tack för att du tittade på episoden. Hoppas det var en rolig episod. Det är så här, det är jag som är Danne. Och hej då!